Hejsan allihopa! Jag är tillbaka. Och det här är ännu en till video i min Back to the School. Och idag är det en tag. Det är Back to the School tag. Inget märkvärdigare än det. Och jag har 13 frågor på min telefon här om den här taggen. Och vi kan ju bara börja om det är så. Vilken klass började du i? Och jag går i samma klassnamn, SA13A. Men jag börjar i årskurs 3:an på gymnasiet på samhällsprogrammet. Så 3:an på gymnasiet, samhällsprogrammet, inriktning beteende. Klass SA13A. Vad gillar du mest med skolan och vad gillar du minst? Fråga nummer 2. Jag gillar faktiskt skolan, det är ganska bra. Man träffar vänner, man umgås, man gör något, man har rutiner i vardagen som är ganska sköna. Man lär sig saker som är väldigt bra att ha i framtiden. Och det är väl man läser saken av och man träffar kompisar och allt där, träffar människor. Kan vara social, men det jag minns det här. När det blir för mycket stressande läxor, prov, när allt blir för mycket, då kan det vara väldigt jobbigt. Vilken dag börjar du? Och då är det här väldigt sent, så har jag ju redan börjat skolan. Men jag började den 19 augusti på min födelsedag. Vilken tid vaknar du på en skoldag? Och jag brukar gå upp runt 6:45 eller 6:30 till 7. Det brukar variera om jag ska duscha på morgonen eller de har något speciellt jag måste hinna till. Men jag har ingen sovmorgon på mitt schema, så ingen annan tid än det. Hur lång tid tar det för dig att göra det ordentligt på morgonen? Och vad kan det ta? Halvtimme, 20 minuter. Då ska jag både borsta tänderna, fixa håret, sminka mig. Ja. Det är inte så märkvärdigt egentligen. Och då gör jag det ganska snabbt. Vad är du exalterad över och vad är jag nervös över? Det jag börjar med att jag... Vad jag är exalterad över. Och jag är exalterad för det sista året. Sista året på gymnasiet. Det är studenten detta året. Det är bal. Det är massa andra saker som händer. Alla säger att sista året är det bästa och roligaste året. Och då kan man ju bara förvänta sig massor med saker när folk säger det. Men det jag är mest nervös över, det är väl gymnasiearbetet som man måste göra när man går i 3:an. Det är väl det jag är mest nervös över, tror jag. Har du fått ditt schema än? Då jag har gått några veckor i skolan redan, så har jag självklart fått mitt schema. Alla kurser har dragit igång och arbetsuppgifterna är redan igång. Men det schemat jag fått nu, så tycker jag faktiskt om det. Det har blivit ett väldigt bra schema. Ja, det blåser och det låter lite. Det låter lite och det blåser. Det blåser ute! Woho! Det kanske ni hör. Jag vet inte. Vad jag brukar köpa mina supplies eller så. Skolsaker och sånt. Jag brukar oftast köpa penna och... I år har jag köpt min almanacka och mina stiftpennor. I Ullared. Men jag hade väldigt mycket block och sånt från förra året. Och sen skrev jag på iPaden. Så det hade jag kvar. Men jag köpte lite nya block och de köpte jag på Maxi. Så typ Maxi och Ullared, det köper mest saker. Men jag får välja med. Om jag skulle välja med jeans, yoga pants eller kjol i skolan, så skulle jag välja jeans. Om jag inte har klänning på mig. Men jeans är det jag bär mest. Så ett par jeans. Ryggsäck eller handväska? Och då säger jag handväska.
Fast ryggsäck kan vara väldigt snyggt ibland. Det beror på hur den ser ut. Men jag använder mest handväska. Handväska. För jag har inte hittat den perfekta ryggsäcken än. Tre skönhets must have för skolan. Och då måste ju tänka att saker jag måste ha i skolan, tror jag. Och det är ett puder. Läppsyl eller läppbalsam. Och en hårborste, eller vad ska man säga, jag vet inte helt. I alla fall ett läppbalsam. Så man kan viska upp sina läppar. Vad gör du på tråkiga lektioner? Och jag tror alla har det, att vissa lektioner kan vara lite långdragiga, långtråkiga än andra. Genomgångar som blir utdraget och kanske innan lunch. Hungrig, det är inget syre i klassrummet. Allt är dåligt. Men ändå ska man försöka lyssna på lektionen för att hänga med. Och då kan det vara bra att försöka lyssna. Men även att typ friska upp minnet så kan man, brukar jag typ, om man har ett block så kan man sitta och typ rita en liten krumelur eller försöka anteckna det läraren säger. Eller sitta och kanske rita något som läraren också säger, för då kan du friska upp minnet med hjälp av en bild. Eller så, men inte försöka bara typ. Men försöka hänga med så gott du kan i lektionen också. Så tråkigt. Och om du inte förstår, det kan bli tråkigt för att man inte förstår, då är det bättre att fråga varför man inte, vad som läraren sa, så att man förstår, och då kan det bli lättare och roligare. Det största tips för någon som ska börja din klass, du har precis gått ut. Och då har jag ju precis gått ut tvåan på gymnasiet. Och till alla ni som har börjat tvåan på gymnasiet, det är att hänga med, göra allt som behövs. Inte skjuta upp saker, så jag bara, nej, det kör jag senare. Jaha, jag kanske inte klar den här kursen, men jag gör en prövning i trean. I trean vill du helst ha så lite lektioner, så några ämnen som möjligt, för att det är så mycket annat som händer runt omkring, så du ska göra, du har ett gymnasiearbete du ska fixa som tar väldigt stor tid och det. Sen vet man ju bara vad som händer runt om i skolan. Så man bara, wow, jag vill inte ha något. Så försök göra så mycket som möjligt i skolan. Försök göra så mycket som möjligt att du klarar alla kurser. Klarar de betygen du vill ha. Så du är nöjd med allt tills du börjar trean. Så du känner dig. Och lyssna och häng med på alla lektioner. Och få så bra betyg som möjligt. Det var den här taggen, alla de här 13 frågorna. Jag hoppas ni fick ut något av det här. Om ni gillar den här videon så kan ni gilla den. Ni kan kommentera om du känner för det, om du har, vilken klass du har börjat kanske. Vad du tycker om ditt schema. Kan du göra det här nere? Eller vart, i kommentarsfältet var det någonstans. Sen kan du ju subscriba min kanal, 5A, om du känner för det. Vill se mer av mig, mina videos. Vad vet jag. Så får du ha det bra. Så ses vi.